över till bidrag nummer 8. Vi kan gunga med Jimmy Jansson. Jimmy Jansson är sina unga år till trots, han är bara 19 år gammal. Är en veteran i de här sammanhangen, för det här är andra gången som han deltar. Vi kan gunga satte sig som ett tuggummi i Skellefteå och Jimmy belönades med en plats i finalen. Vi kan inte bara gunga, vi kan också skvallra och berätta att Jimmy är ihop med en äldre kvinna, för hans Sandra är hela 26 år gammal. Du är också ihop med en som är äldre. Ja, han är 12 år äldre. Men är det liksom för att män mognar långsammare? Män mognar inte överhuvudtaget. Om man hittar en man som man står ut med, då ska man vara glad. Melodi nummer 8. Vi kan gunga. Text och musik. Niklas Edberger, Johan Fransson, Tim Larsson och Tobias Lundgren. Så nu får du stänga av den där, Jimmy. Jag ska fråga dig en sak. Vet din mamma var du är någonstans? Ja, jag tror det. Jag har varit med i Melodifestivalen förr. Okej, för att man ska räkna som deltagare så måste mamman ha passerat den 14:e graviditetsveckan. Men finns det ingen barnmelodifestival eller något som du kan vara med i? Jo, men jag är ju 19 år och man får nog inte vara med där då. 19, okej. Ska vi se nu. Du har alltså inte röstat i riksdagsval. Du får inte handla på bolaget, men du tycker att du är lämpad att representera Sverige i Kiev. Ja, om svenska folket vill det. Du, svenska folkets historia bygger på felval. Från Poltava via baltutlämningen till premiepensionsvalet. Så att sannolikheten att de ska hitta rätt den här gången, den är rätt liten. Men lycka till! Mina damer och herrar, Jimmy Jansson! Jag sa, vill du följa med mig?